Ja, då är vi på Böda Sand här nu. Jajamän. Ja, och vad ska vi göra här idag? Ja, men dels så ska vi kolla på det trådlösa nätet som är satt här via LoRaWAN. Och sen så ska vi kolla på hur sensorerna har fungerat under sommaren. Dels väderstationerna och flödesräknarna då. Så låt oss vandra mot Böda. Jajamän. Ja. Och då står vi här och nere på Böda Beach. Inte under högsäsongen direkt här nu, men ja. Ja, nej, inte direkt, men det är precis i slutet av den. Men det är inga folk kvar som sagt, och det är en mulnig och lite regn idag. Ja. Bättre än så här blir det inte. Nej, men det är faktiskt väldigt fina vyer. Och varmt, hyfsat varmt i luften trots allt. Hej Anna. Hej. Och vi står någonstans, var står vi nu? Nej, men nu står vi ju på mitt på stranden här. Ja. På längs en 2 mil vit lång sandstrand. Ja, och vad är gästerna nu då? Ja, men de är ju hemma och sparar pengar till nästa sommar. Ja. Sparar på elen. Ja, ja. Det, och det behöver ni också göra va? Det behöver vi göra, ja. Det är ju verkligen det vi behöver göra. Så Vi har kört ett pilotcase här nu. Ja. Så, och anledningen till att vi åkte upp hit idag, det är ju lite för att så här, få, ja men hur har det gått? Så här, jag är jättenyfiken, jag tycker att det är så kul. Ja. Ja, men det började med att vi satt ju där på ditt universitet och tittade på dina roliga prylar och så vad mycket man kan mäta och hur mycket data egentligen som vi är behov av. Ja. Och så är det redan där att det här kan ju bli spännande saker då. Så nej, men vi mäter ju alltså väderstation, norra Öland är ju också, vinner ju nästan alltid i solligan. Ja. Så det är ju någonting, liksom, väder är ju väldigt viktigt för dels besökarna här, men också för oss som driver företag här på norra Öland att kunna liksom förutspå väder. Och liksom, hur mycket frallor ska jag baka? Hur mycket pyttipanna ska jag tillaga? Hur mycket och frallor och väder, och där har du en korrelation. Frallor och väder är en korrelation. Ja. Dagsbesökare framförallt är ju en liksom korrelation. Ja. Och det har vi också mätare på, hur mycket dagsbesökare vi har, så att liksom, vi ska kunna liksom, leverera data till den här Badavitklädesrangen som vi står framför. För de påverkas ju också mycket hur många luncher, alltså dagens lunch man köper. För vi har ju 7000 boende gäster här per dag. Ja. Men vi kan ju ha upp till 3000 dagsbesökare på en dag som ju vill göra och konsumera och uppleva. Och jag tänker även gästerna som bor här, de här 7000 gästerna då, deras beteende påverkas också av vädret, gissar jag då. Ja, absolut. Så att kanske... de kanske ger sig ut på utflykter mer än liksom mulen dag, men också kanske liksom aktiverar sig på andra sätt på anläggningen då. Så att, ja, det är viktigt att mäta deras flöden. Ja, men nu har ni haft då väderstationer nu kan man säga, under denna sommarsäsongen då. Har ni hunnit liksom riktigt så här använda datan? Nej, men nu ska vi ju verkligen börja liksom grotta ner och se hur det ser ut. Kan hålla lite korrelationer med liksom gästströmmar. Ja. Och sen är väl liksom förhoppningen att kunna fortsätta kanske ha någon typ av liksom livesändning på morgnarna där vi går igenom liksom värdet, det specifika Böda sandsvärdet. För det skiljer sig ganska mycket åt mot, det kan räcka med att du kommer in till liksom Böda samhälle. Ja. Så är det annorlunda. Då har ni den lokala väderreporter då? Ja. Ja, det är ju rätt häftigt faktiskt. Så... Vem är det som axlar den rollen då? Nej, men det får ju bli Per. Det är Per. Ja, det är... ja, jag tror det kommer passa alldeles utmärkt. Ja, det är jag helt övertygad med Ja, och ben, jag tänker på andra sensorer här. Väder var en grej då. Jag vet att du pratade om flöden och så. Per var faktiskt upp och visade var den här lilla personräknaren satt där då. Ja, precis. Men vad är det mer för någonting som liksom ligger så här? Har ni upptäckt saker nu som ni inte visste innan? Nej, men det är väl liksom all form av, alltså vi pratar jättemycket nu hur vi ska kunna jobba med alltså en del i vårt liksom stora hållbarhetsprojekt är ju, det är ju alltså sophantering. Just allt från matsvinn till förpackningar och så liksom bara hur mycket väger glas och det är kopplat till arbetsmiljö, hur kan vi liksom förbättra liksom den liksom interna arbetsmiljön för våra medarbetare och hur kan vi minska på det totala liksom sopmängden. Och då handlar det mycket om att synliggöra det. För vad är det liksom, vi faktiskt slänger och hur stor volym har förpackningarna i sopkorgen? Så det är väl någonting vi tittar på. Liksom, hur alltså, vakter på soptunnor till att väga mat på ett mer automatiserat sätt än vad man gör idag. Läsa av varmvatten och så. Sen kan man inte koppla bort den mänskliga liksom, översikten totalt. Nej. För där kan ju upptäcka andra saker när du är inne i ett servicehus eller i en kasun eller så. Men just det här liksom, minut per minut, att du kan få ett larm om det liksom avviker.
sånt är väl... Det blir som ett, liksom ett litet minisamhälle. Alltså, eller mini är det ju inte egentligen. Det finns ju många samhällen som är mindre än 7000 personer i Sverige. Ja. Så att, jo, men det, kan, vi kallar det liksom mikrosamhälle. För det är ju egentligen testbart på allting i och med att det är nu kort tid. Och du får ändå, du har en normalfördelningskurva av svensken här. Och du får liksom, du kan trycktesta ganska enkelt på det här lilla mikrosamhället. Är det en normalfördelningskurva på svensken här? Ja, det var bara så. Jag tänkte, för jag tillhör inte den kurvan där, för jag har inte varit här mer än och badat någon gång. Nej, men säkert några i din liksom kategori på kurvan. Ja, men det är jätteintressant då, för att det är... Jo, så alla, det, alla i vår Herrens hage finns. Ja, det är också underbart. Ja, det är det. Ja. Hej Per. Hejsan, hejsan. Vi gör sådär. Ja. Och vad jobbar du med här? Jag är driftchef på Böda Sand. Jag ser ju till att den dagliga driften fungerar och att folk är glada och nöjda med alla funktionerna här. Ja. Och vi befinner oss nu i slutet av säsongen, förstår jag. Ja, vi bommade igen i söndags klockan 2. Då var det färdigt för säsongen. Det är verkligen sista, det är liksom precis nu där det lugnat ner sig då. Jajamän. Ja. Och nu under sommaren så har det pågått lite pilotcase kan man säga nu med IoT-sensorer. Ja, vi har ju installerat en gateway och så har vi ju även då... testat lite olika utrustning för att se, bara för att se hur det fungerar och sen så får jag ha någonting att bygga vidare på sen. Ja. Och vad är det, vad har Böda Sand, vad har ni jobbat med för tidigare inom detta med IoT och så? I IoT har vi ju inte haft någonting alls på det här sättet, så har vi absolut inte haft någonting tidigare, så detta är ju första gången nu som vi har tagit oss på detta. Och så det är liksom de första stegen in och börja testa någonting. Men hur känns det nu då? Det är jätteroligt, man har ju tittat på funktionen och man kan titta på, det finns ju så väldigt mycket olika former av utrustning som annars tidigare bara fanns i egen byggda slutna system, så man var tvungen att köpa en stor grej, men här kan man ju lätt bygga sina egna system och göra egna dashboards och vad du vill liksom, för att kunna se vad du vill övervaka eller titta på. Ja. Och det är rätt mycket saker som görs manuellt nu, tänker jag. Ja, så här, bara enkla saker och slippa ha en människa som fysiskt åker ut och tittar på en vattenförbrukning eller en temperatur eller sådana saker som man bara kan ha instantaneously liksom hela tiden, dygnet runt kan man ju titta på, föregå problem till och med innan de händer. Ja. Så det är kul. Och vi står ju framför då, är det receptionsbyggnaderna. Det är här man kommer in till campingen. Det är här man kör in på campingen och det är även här vi har satt upp vår gateway och en vädersensor och regnmätare och lite sånt för att testa på det. Så vi kan ha våra egna väderstationer på Böda. Vi pratar om väderstationer. Har gästerna fått ta del av detta än på något sätt? Temperaturerna har ju gästen, fast nere vid stranden då, har ju gästen fått ta del av, för att vi har använt oss av. Sen har vi haft ett litet separat uppdrag via vår appfunktion då, som själva har gjort en grej med vattentemperatur som också är IoT-baserat. Ja, så att, den går ju in på appen då, så att man kan se havstemperaturen varje dag, så att man vet att det är gött att kliva i spat. Liksom. Då står vi nu inne vid poolområdet här. Precis. Och precis. Och varför gick vi in hit? Nej, men här kan ju vara lite intressant att titta på. Här är ju mycket... Ja. Det kan ju också vara som en driftsäkerhet att mäta saker. Mm. Vi mäter ju liksom vatten såklart. Det är, här renas ju mycket vatten, cirkulerar mycket vatten. Ja, det är en hel processanläggning här inne. Ja, en till där. Ja. Så att, här hade vi haft en läcka i sommar till exempel. Och då hade vi haft liksom kontinuerlig mätning hela tiden. Så kanske man liksom har mer up-to-date och på marken hela tiden. Så att, där är ju mätningen en viktig funktion att upptäcka avvikelser. Just det. Men jag tänker, det är otroligt mycket saker som man tänker så här, tänk om jag hade vetat detta. Jag tänker nu på att all felsökande liksom när det händer någonting, så där borde man ju då kunna bara koppla IoT direkt. Så. Absolut. Tänka så här, om jag hade vetat detta innan det hände. Då, men sen måste ju finnas massvis med andra tillämpningar där man säger, om jag hade vetat detta så hade vi kunnat göra det. Ja, men avhjälpning är en sak, liksom avhjälp avvikelse innan det händer. Ja. Och också styra flöden av människor eller styra den till olika affärer, minsta möjliga köer, det kan vara sådana saker. Mm. Men också till att kunna, om vi vill få till en förändring i konsumtion eller ett beteende hos människor, så behöver vi också veta vad vi pratar om. Vi behöver fakta och data, som Per säger. Nej, men det är ju det vi behöver, för du behöver kunna visa för
för gäster, för oss själva att kunna ta bra beslut, men också för media som är de som står för bilden av hur svensken beter sig idag och hur vi konsumerar och hur vi agerar. Ja. Och det är ju med fakta som vi faktiskt kan få till förändringar. Ja, så är det ju. Och det är precis, mätdata är ju nästan, utan det så står vi utan att veta. Ja. Så är det ju bara. Mm. Men ni har ju inte jobbat med IoT tidigare. Om jag förstod det rätt så var det så här, ja men det var nytt liksom, så här ny teknik. Och även om ni har jobbat mycket med digitala lösningar så var det liksom ändå någon ny. Hur ska man som företag tänka när man börjar jobba med de här sakerna? Och varför skulle man göra det? Ja, men man måste ju såklart ställa sig sitt varför först. Ja. Och sen ser ju det upp till varje företag och se vad har man för syfte och varför. Men i vårt fall så var det ganska enkelt att vi vill bli bättre på det vi gör. Ja. Vi vill ha en säkrare produkt eller tjänst. Mm. Vi vill skapa underlag och skaffa information för att kunna ta rätt beslut. Mm. Och vi vill också kunna påverka framåt. Ja, men det är egentligen, man säger hårdramande, så blir det en affärsmässigt beslut då att man gör absolut. Detta. Så det, och det är lika väl som du samlar in alltså vad gästerna tycker, så är det här mer hård fakta för att liksom möta gästernas behov, men också liksom vad det faktiskt, hur de konsumerar och så, och kunna liksom sy ihop den här affären på bästa möjliga sätt med största möjliga nytta för gästen, men också för en bra affär såklart. Ja. Hur ser resten av Camping Sverige ut på IoT-fronten? Jag tror ju att det finns säkert mycket affärer att skapa där för de enskilda företagen och mycket att lära sig. Mm. Så det känns ju som att det här är bara i sin linda. Men å andra sidan så är det enda som är på tapeten hos företag nu är hur vi kan spara el, spara vatten, spara kostnader, jobba mer effektivt. Och då behöver du ju en ram och ett tekniskt verktyg för att kunna veta hur du ska kunna göra det. Så att, då är ju detta... verkligen någonting som är helt i tiden. Ja.